Genom årtionden i ordets tjänst har jag samlat på mig mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, newlifeinstitute.org. Navid ska predika för oss. Jag har fått äran att få läsa ett bibelord. Och det är ifrån Romarbrevet kapitel 6 och vers 1. Vad ska vi då säga? Ska vi bli kvar i synden så att nåden blir större? Verkligen inte. Vi som har dött bort från synden, hur ska vi kunna fortsätta leva i den? Eller vet ni inte att alla vi som har döpts till Kristus, Jesus, är döpta till hans död? Vi är begravda med honom genom dopet till döden för att leva det nya livet. Liksom Kristus är uppväckt från de döda genom Faderns härlighet. För om vi är förenade med honom i en död som hans, ska vi också vara det i en uppståndelse som hans. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska berövas sin makt, så att vi inte längre är slavar under synden. Den som är död är förklarad fri från synden. Take it away. Tack så mycket. God morgon allihopa. Igen, det är min privilegium att predika Guds ord. Och jag är tacksam av Gud för den här möjligheten. Idag, mitt ämne är jätteviktiga. Det har relation med mission. Men den här text, det Daniel läste för oss, var skrivet genom Paulus, genom helige ande, när Paulus var i slutning av hans tredje missionresan, och han var i Korinter i 15 till 58 års. Det var första 100 års. När han var i Korinter, han hör mycket om romerska troenderna. När jag läser och studerar Romarbrevet, jag ser att det är en huvudämne av Romarbrevet är att rättfärdighet är bara genom Guds nåd när vi tagit emot det genom tro. Så Gud färdighet är genom Guds nåd, genom tro. Så det är ingen annan ting i det budskap. Det betyder inte goda gärningar, inte våra offer och inte ingenting. Bara våra rättfärdighet är genom Guds nåd, genom tro på det nåd. Det är allt. Men de som var romertroenderna, de levat en liv det var lite olika. Och Paulus skriver till dem att nu du är inte i gamla livet. Du är nu i nytt liv. Så när Jesus Kristus uppväckt och uppståndelse från döden,
Och när du tror på Jesus Kristus att han är min frälsare och Herre, efter det du var döpt, och det doptan är en symbol att du var också död genom gamla liv. Och när Jesus Kristus uppständelse från döden, och när du kommer ut från vattnet, det är en symbol att nu du lever i nytt liv, inte i gamla liv. Så den här tiden är när du börjar en ny liv. Så nu när du är efterföljare av Jesus Kristus, du har tagit emot honom, du var döpt, efter det börjar en ny resa av liv, och det liv är vandring med Jesus Kristus. När jag ser det, jag måste säga att vi som tror på Jesus Kristus, vi var döpt också. Jag var döpt i Pakistan när jag tagit emot Jesus Kristus många år förut. Och sen jag började en ny liv. När du var döpt, jag tror att även när du tror på Jesus Kristus att han är min frälsare, det var första punkten när du började en ny liv. Men när vi är döpt, det är en symbol för andra människor att jag är inte samma jag var gamla man. Jag är nu en ny person och jag ska leva som är efterföljare av Jesus Kristus. Så för att det är vad Paulus skriver här i den här texten. Vi har nyligen firat uppståndelsen av Jesus Kristus under påsken. Nyligen. Och vi hade jättebra program. Innan långfredag vi hade en bra kväll på torsdag hit i våra församlingar, kyrkosalen. Jättefantastiskt. Sen långfredag vi hade också en jättebra gemenskap med Pingstkyrkan i våra kyrkosalen. Och Annie Haglund predikade jättebra Guds ord. Det var jättebra program. Och sen på påsken, vi var tillsammans i Pingstkyrkan. Och det var också jättebra predikning vad Pernilla predikade. Och det var jättebra gemenskap dit också. Jättebra att vi firat de 3 dagar tillsammans. Men frågan är, och nu då? Vad är vårt svar på uppståndelsen? Efter när vi var döpta, vi hade olika gåvor i vårt liv. Varje troende, varje man som tror på Jesus Kristus har en gåva, minst en gåva. Jag har fler, olika har fler. Men minst en gåva vi har. Och vi kan vara en tillbedjan. Vi kan vara man och kvinna av barn
för hela världen och för våra kyrkan. Vi kan vara en vittnen för Jesus Kristus med ord och med liv. Vi kan vara en brev av Jesus Kristus att människor måste läsa. Det är vårt liv. Vi kan vara femte evangeliet också. En rollmodell, en exempel för andra människor i våra arbetsplatser, i skolan, var vi går, var vi lever, var vi bor. Vi kan vara en missionär. Vi kan vara någon som offrar pengar för missionarbete. Vi kan vara pastor eller olika saker. Men vad jag ska säga idag att det är en annorlunda ämne. Att frågan är, och nu då efter påskan, Jesus uppståndelse, och vi firat det, och vi också var uppståndelsen när vi tar emot Jesus Kristus. Vad är vårt svar på uppståndelsen? I Nya testamentet det är många exempel. Till exempel när jag ser i evangelierna att de som mötte den uppståndne Jesus, efter att ha mött honom, Jesus Kristus, deras liv och tankar blev helt förändrade. I Nya testamentet i evangelierna, när någon träffade Jesus Kristus, efter det deras liv var helt förändrade. När Maria Magdalena träffade den uppståndne Jesus, förändrades hennes liv. Hon var första vittne av Jesus Kristus att han uppståndelse. Han är inte i graven. Grav är tomt. Han lever nu. Så det var första glädje nyheter. Det Maria Magdalena delar med andra människor. När apostlarna, särskilt när jag ser om Petrus, när han träffade den uppståndelse Jesus Kristus, han förändrades. Jesus Kristus förändrades hans liv. Innan det han var rörd att dela evangeliet. Men nu när han träffade levande uppståndne Jesus Kristus, nu han var inte mer rörd. Han var frimodig och en missionär. Hur bra är det att i apostlagärningarna i första 12 kapitlen är om arbete av Petrus vad han gör. Men från 13 till 28 är om Paulus vad han gör när han träffade Jesus Kristus på väg av Damaskus. Vi ska se här. När aposteln Thomas, när aposteln Thomas träffade Jesus Kristus när han var uppstående, Jesus förändrades hans liv och Thomas blir en missionär i Indien. Och det Indien idag är indianiska och Pakistan också. I Pakistan vi har
minnen av Thomas att han var dit i Pakistan som missionär. Så det är jättebra sak vad jag ser. Att de som träffade Jesus Kristus, uppstående Jesus Kristus, Jesus förändrades deras liv och de blir någonting utan ingenting. När två lärjungarna på vägen till Emmaus träffade uppstående Jesus Kristus, deras liv var förändrades och sen de åkte till Jerusalem och berättade vem var vi träffade. Hela storyn. När jag ser om Paulus när han var fiende av Jesus Kristus och hans kropp, det är ecclesia, det var församlingen av Gud. När han var på väg av Damaskus, uppstående Jesus Kristus träffade honom och hans liv var förändrades. Han var inte samma han var förut. Och han blir en missionär i Asien och i Europa. Vi ser mycket vad han står i ledning av helige ande i Nya testamentet. Och det är inte bara. Vi måste tänka på vad är för oss. När andra apostlarna träffade den uppstående Jesus förändrades deras liv och de offrade sina liv för budskap Jesus Kristus ger dem, goda nyheter för Jesus Kristus. De ger deras liv, offrade deras liv för evangeliet, för Guds rike. När de delade Guds ord och när de var vittnesmän. När jag träffade Jesus Kristus, uppstående Jesus Kristus, mitt liv var förändrat. Vad hände med mig? Och vad är du idag? Men jag ska säga, när jag träffade den uppstående Jesus på väg av andligt Damaskus väg, förändrades han mitt liv. Och jag blev en missionär. Tack Gud, genom honom jag blir en författare. Jag blir en talker från olika språket till urdu-språket. Jag blir en översättare i Pakistan. Jag blir en bibellärare. Jag blir en evangelist och mycket mer. Det är, jag inte berättar att jag är någonting. Nej, jag säger det är allt genom honom som träffade mig och jag tagit emot honom och han förändrade mitt liv. Nu, frågan är, här du mot den Jesus som här förändrades ditt liv? Vad hände med dig och vad har du blivit efter det? Det är en fråga. Vi måste fråga till våra själv var jag står idag. När jag träffade det levande uppstående Jesus Kristus. Efter det vad är i mitt liv. Det är bra att vi kommer i kyrkan.
Det är bra att vi har olika aktivitet i församlingen. Det är jättebra. Men det är inte helt. Det är mycket mer vi måste göra enligt Guds ord, jag vill säga. Jesus Kristus säger till dem som var efterföljare av Jesus Kristus. Jag tror att han säger till oss idag också. I Lukas evangeliet kapitel 9 och vers 23. Han säger, sen sade han till alla, om någon vill följa med, ska han förneka sig själv. Och varje dag, inte en dag i året, nej. Varje dag, ta sitt kors och följa med. Jag vet när vi var tillsammans i långfredag. I kvällen jag predikade online i långfredag. Men jag ska säga att när Jesus Kristus sa att ta ditt kors varje dag och följer med. Det inte betyder att du måste ha kors här i din skulder. Nej, det inte betyder. Det inte betyder att du har hit. Ingen problem. Men han säger en andlig väg att jag tar mitt kors från Jerusalem till Golgata till Kalvari. Och i andligt ögon jag ser det var en kors, men sanning är det var min synd Jesus Kristus hade över hans kropp. Det var inte lätt. Han kände smärta. Och Jesus Kristus säger, om du är efterföljare mig, du måste ta ditt kors varje dag. Betyder dela Guds ord, bli min vittnen. Människor kanske inte accepterar det. De ska bli en fiende av det. Du kan vara vad var persecuted? Förföljelse. Ja, det kan vara med det. Det är inte lätt. Men det betyder att varje troende av Jesus Kristus måste ha en kors i hans liv. Betyder att du ska ha svårigheterna i ditt liv. Många troenderna ringer mig från Pakistan och olika länder som talar mitt språk, urdu, hindi, punjabi. Och de säger, jag är en gudstjänare och mitt liv är jättedåligt. Jag vet inte vad jag måste göra. Kan du be för mig? Vad får det är? Jag tar emot Jesus Kristus 14 år förut. Jag är efterföljare till Jesus Kristus. Sen jag sa till dem, du måste läsa Bibeln och evangelierna, 4 evangelierna igen. Du måste lära apostlagärningarna igen. Varje efterföljare av Jesus Kristus hade svårigheterna i hans och hennes liv. Det är inte lätt. Det är svårt att följa Jesus Kristus. Så nu, det är en förslag för oss att ta ditt kors varje dag. Ta ditt kors varje dag. Och sant lärjungaskap är, eller sant lärjungaskap
kräver överlåtelse. Att vad hände? Ingen problem. Han lovade mig, jag ska vara med dig. Alltid. Och kristen tro är en dagliga vandring med Jesus Kristus. Inte bara en gång händelse. Det är dagliga vandring med Jesus Kristus. Nummer 2. De som träffade Jesus Kristus, de blev vittne av Jesus. Att vad han gjort i mitt liv. Varför han kommit i världen. I Apostlagärningarna, ett vers det är i mitt hjärta. Eftersom jag är en missionär så för att jag ska säga missionär och evangelist. Det är Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 8. Var Jesus Kristus säger till efterföljaren till hans lärjungaren att du ska vara min vittnen i hela världen och ända till jorden yttersta gren. Du ska vara min vittnen när helige ande ska komma över er. Sen du ska vara min vittnen. Det betyder du måste dela det budskap om den uppståndne Jesus Kristus. Det är våra svarighet också. Vi har en svarighet också att vi delar budskap av uppståndne Jesus Kristus. Ditt liv ska spegla ditt liv ska spegla ditt budskap. Det är jättefint. Flera dagar förut sitter med min bror och jag så att vi måste använda. Vi måste dela Guds ord. Vi måste vara vittnen till andra människor. Om vi behöver ord, sen vi måste använda ordet också. Jag har läst, jag vet inte var, men jag har läst det är quotation. Att dela Guds ord, bli en vittnen. Om du behöver, sen använd ordet också. Det är jättefint. Om Jesus lever idag, ska människor se det i oss, det Jesus lever? Det är en fråga vi måste ta med oss när vi ska gå ut från kyrksalen. Sen det är liv, ett nytt liv. Det är sista punkt. Liv, ett nytt liv. Det gamla livet är borta nu. Ett nytt liv har börjat. Synden ska inte längre ha makt över oss. Men helige ande måste hjälpa oss att leva en ny liv. Gå inte tillbaka i det gamla livet efter att ha mött Jesus Kristus. Och de var i en ny liv. I avslutning jag ska säga, eftersom Jesus Kristus lever,
lever vi annorlunda? Eftersom Jesus Kristus lever, vandrar vi dagligen med honom? Eftersom Jesus Kristus lever, delar vi hans budskap att min frälsare lever och han ska leva för evigt och evighet. Fira inte bara uppståndelsen. Låt oss leva i den uppståndelsen. Det är jättefin tänke för mig och för dig. Den tomma graven förändrades. Inte bara historien. Tomma graven inte förändrade bara historien. Den förändrar våra reaktioner varje dag. Hur är våra reaktion idag? Vi måste tänka på. Liv inte om graven fortfarande är stängd. Liv inte som om graven fortfarande är stängd. Idag väljer vi att inte bara tro på uppståndelsen utan att leva i uppståndelsen. Det är en stor tanke. En levande Kristus är inte bara en händelse att minnas. Det är ett liv att leva varje dag. Som efterföljare av Jesus Kristus. Uppståndelsen är inte bara en tro. Det är ett budskap. Och uppstående. Efter uppståndelsen så inte Jesus Kristus till sina lärjungar att bara sitta och reflektera. Nej. Han sände ut dem. Han sände ut dem. Det vad jag ser här. Den tomma graven är inte en plats att stanna vid. Det är ett budskap att gå. Han är inte hit. Han är levande Gud. Du måste gå och dela med andra. Att min Gud är livet. Och påskan är inte slutet. Det är början på ett uppdrag. Ett nytt liv och aktiv lydnad. Låt oss be och tacka Gud. Himmelske för vi är tacksamma för ditt ord. När vi ser med andligt ögon i ditt ord. Vi erkänner att vi är ingenting utanför det. Och vi är fel att göra vad vi måste göra. Ber vi att hjälpa oss genom helige Ande att bli en frimodig vittnen. Inte bara hit i Arboga, hela Sverige och i hela världen. Vi är tacksamma vad du gör genom oss, i oss och vad du ska göra i framtid. Men ber vi att när vi går ut från våra kyrksalen, vi måste tänka på vad vi hör idag. De som kommer ut från graven, från gamla livet, de liv en ny liv. Hjälp oss att bli dina vittnen från vårt liv och spegla det att vem du är.
Tack Jesus. I Jesus Kristus namn vi ber. Amen. Gud välsigna dig alla, och om du tycker om att Gud säger någonting till mig, förbedaren ska komma hit och du kan dela med dem och de ska be för det. Gud välsigna.